Då vill jag be Jonas Bonnier tillsammans med jurygruppens ordförande Lena Glaser att ta plats på scenen. Vinnare i kategorin Årets förnyare är Helena Bengtsson, Sveriges Television, Victoria Gaunit, Sveriges Radio och Kristoffer Holm, Sveriges Television. Ja, jag vet inte vilken ena ska börja. Statliga bordeller, Lena, berätta. Vad är det för grejer folk har berättat om sig själva? Ja, men det är de har röstat på. Underbara, nu ska vi se vad hon är. Jag tror till och med hon är kristdemokrat. Från Bornholm, från Borgholm, som tycker att vi ska... Den viktigaste frågan är att vi ska få införa statliga bordeller. Hoppa lite dit vänster. Victoria, en databas med 55 000 sökbara personer. När ungefär kände ni att nu har vi tagit oss vatten över huvudet? Ja, det var väl ganska många gånger. Faktiskt. Ja. Och vad tänkte du då då? Alltså, jag har nog inte förstått hur jobbigt det var för en efteråt. Kan man väl säga. Du ångrar inte projektet? Absolut inte. Du skulle göra det igen? Självklart. Bra. Kristoffer, vad har ni fått för respons? Nej, men vi har fått väldigt bra respons överlag. Jag trodde nog att vi skulle... Det är mer kritiserade det man blivit. För att vi har gjort någonting nytt, tycker jag. När vi har... Varför skulle någon kritisera det? Nej, jag vet inte. Vi gör någonting nytt. Och det är bara det här med liksom valkompasser och sånt har ju blivit ganska kritiserat. Men vi har väl valt att höja ribban ordentligt och göra någonting riktigt bra valtjänst av det hela. Och det är väldigt kul att den här formen av databasjournalistik, som jag tror vi kommer få väldigt mycket mer framåt, uppmärksammat på det sättet. Då hoppas jag kommer i avspegling både inom public service och inom andra medier. Victoria, vad hoppas du att det här kan ha bidragit till? Förlåt, jag har inte tänkt på det. Det är okej. Okay. Har du funderat över det, Helena? Ja, men jag tror att det bidrar till att vi tittar mer på vilka vi egentligen väljer in. För det är ju trots allt personer vi väljer in. Och här kan man faktiskt se vem det är, vad de har för åsikter, vad de står för. Man vet vem som vill ha statlig modell. Vad de tjänar, vilket jag tror är det som Kristoffer menar också. Att vi hängde ju faktiskt ut inkomster och bolagsuppgifter för 54 000 personer runt om i Sverige. Och det var inte så många som var sura för det. Där ser man. Stort grattis allihopa. Thank you.